Ja, men god dag då, Nutter här igen. Och ja, nu är det dags för lite mer live session tycker jag. Det var en stund sen så jag tänkte att du kan väl lika gärna passa på och köra lite. Och ja, jag tänkte köra det senaste map-packet Apocalypse på Black Ops 2 då. Och det var det ju sista map-packet som kom, så att ja, man typ måste köra. Så lite domination, tidigt som fan på morgonen. Men så ska det vara. Så där, en lobby. Dig. Inte min favorit direkt att börja med, men ja, det är jävligt hektiskt den här banan. Det är mycket camping också, head glitching, men förutom det så är den här banan bra. Ja, ta den här C4. Ha! Du kan ju spraya hur mycket du vill, men du får inte med dig. Kom igen, vi triplekappar, kom igen. Fuck teammates. Kom fram. Kom fram. Nej! Ja. Det där är väl lite as target finder med. Usch, blä. Om man kör med target finder, de har stora problem. Vi samlar, låt dem ta A till mig. Jävlar. Oh yeah. Haha. Fan, Scar är riktigt beast, det måste jag faktiskt säga. Jag har kört med den nyligen och jag tycker den är riktigt, riktigt bra faktiskt. Inget bra ifrån att ta B, det kommer bli fuckat spån. Haha. Ja, teammates, hjälp! Fort! Oh, nice. Fick den. Oh yeah. Take that, biatch. Okej, jag måste kalla in den här lightning. Det borde funka, tycker man. Två, ja. Han sprayar på. Han är duktig. Ja, vi kallar in Arbitar. Oh fuck. Woo! Spara EMP till nästa runda. Det är nog smartast. Kolla på det här guldspånet. De har gett upp flaggorna, märker jag. De skiter dit. Ägd. Fuckat spån. Kan jag ta den då? Åh, oh, dåligt aim. Ah, klantigt. Jag kommer dyka upp här. Ha. This is rape time, you know. Tack till dig, mate. Du snodde inte min kill. Nej. Ja, den här första ronden vann vi lätt. Vi kommer vinna hela matchen, antar jag. De här suger ju. Stor mening med att cappa nu. Kan vi få den sista cap pointsen? Kom igen! Ja. Ja, 17-2 första ronden. Det är inte så jättesuper, men... Fick jag ändå hoppa in, liksom. Man kan ha gjort mycket mer än sådär, men... Så har vi optik. Respekt alltså. Nu jävlar ska vi impia dem det första vi gör. Ta den här, campers. Älskar jag djur i impia. Ah.
Trophy system. Fan, de får ta den ben. Det blir fuckat. Ja. Hjälp mig, teammates. Spring. Vi flankar de här nissarna. That's how I roll, you know. IMP är sjukt OP. Nej. Kolla, de är helt clueless. De fattar ingenting. Ta om vi ser här. Kör lite massor med objektiv, you know. Fuck. Han kan vi ta ändå. Han dog, det är bra teamet. Oh yeah, another orbital. Take it. Oh, EMP time. Jag kommer fan få pris för typ most captures ever eller någonting. Jag antar det. Eller så objektiv. Ta den där. Ja, jag fick en. Woo! Woo! B, B, B. Åh, spring! Orbital, ja. Fan, det här blir en beastmatch. Take that. IMP över de här nissarna igen. Fan vad jag cappar flaggor, det är helt sjukt. Det är cap-dagen idag. De här killarna blir köttade. Oh fuck. Tur där. Han dog. Ja, det var tre kvar. Ja, det är slut där. Ja, 36-2. Det är väl ganska... 10 captures. Det är ändå teamplay, måste man ju säga. Det tycker jag i alla fall, ja. Det är en bra match. Och så har vi Optic här igen på Final Kill Cam. Okej, jag undrar vad det kan bli för bana nu. Take-off, det skulle vara ganska nice. Stadium från Black Ops 1. Med andra ord, det skulle vara rätt nice om det blir den. Inte podd, den är så jävla värd som det blir den. Här, kom igen, take-off, take-off. Jag fortsätter med de här, det är bra. IMP är så jävla OP. Men de har ingen electronics, ingenting. De har ingen karta eller något. En hel minut med, så det är ganska OP. Kom igen, jag är in folk, det är en bra lobby. Jaha, om det ser ut som att det blir take-off. Ja, nice. Kolla lobby leaderboarden här, se vilka som rapar och inte rapar. Hur fan kan man ha 150 score per minute på Domination? Hur lyckas man med det? Ja, det här blir kul. 3-4. Hur kan de ens tillåta det här? Åh, fuskigt. Fusk, fusk, fusk. Kommer bli en tråkig match ifall inte jag in folk då. Det blir rätt mycket MP7 faktiskt, men... För tjej, MSMC. Med silencer. Det är inte ultimat egentligen, men... Det får duga. Kom igen, team! Vi ser vad vi går för nu. Vi måste vinna mot 4 pers. Ja, så där får den här capen. Undrar om de rushar B eller... Ja. Hela fucking laget gick där. Tyckte inte om den här hitmarken. Det är lite fusk. Fuck. Kom igen. B, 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 B.
Nej! Fuck you, jävla Only Use Me Blade. Så jag fick pointen för den där. Hjälp! Nej. Ja, men team, kom igen. Vi borde haft B i det här laget. Fattar inte vad som är så svårt med det här. I don't like this fucking team. Och deras jävla trophy systems. Spelar ingen roll för jag flankar er. Åh, vilket skit. Åh, det där aimet. Åh, nu ska inte sätta aimet. Värsta jag gjort för fan. Och de ska ha B med. Alltså, de kommer ju triple cap med teammates. Vad är det här? 0-2. Ja, det här är inte bra. Det ser inte ljust ut. Okej, jag försöker capa C. Kom hjälp till. Okej, den snubbe där. Fuck you, Optic. Inte den här gången. Vi får se om hon kommer. Här någonstans. Kom igen, låt mig få se i alla fall. Ah! Optic var feg den här gången. Vi går direkt B, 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 B. Fuck it, jag kan ta B själv. Inte en chans. Kom igen, kom igen. Nej! Den går alltid efter mig, den jävla hunterkillen. Vad är det för match? Ingen joinar in. Kom igen, vi kan ta igen det här. Fasen. Tack, teammate. Fasen! Kan jag hoppa efter objektiv? Alltså, sorry, men det här kommer inte gå att vinna. Mina teammates suger för mycket. Det är ofta så. Dåliga teammates och... ja. Okej, minst man lär sig kolla på kartan. Det är det man tycker borde vara bra. Fuck you, Optic, igen! Du är så dålig! Ingen Optic-klan för dig. Inte Face heller för den delen. Kom igen, få den här Rowie-kappen nu. Yes. Måste börja köta in lite streaks, då kanske vi kan ta det. Kan bli svårt. Gå till A, gå till A, gå A, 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 A. Kom igen team, hoppa på. Så. Ta den här lightning striken då. Oh yeah. Inte bra, de kampar hårt nu. Flankar dem, det är bra till mig. Sitt där, vi kommer säkert vinna. Woo! Läskigt. Okej, vi kan ta B. Woo! Kom igen, Heroic! Nej! Ah, jag har grejer till nästa rond i alla fall. Det är alltid ett plus. Mm. Om man hade spelat så här hela tiden kanske vi hade kunnat tagit den här ronden. Kan jag fortfarande ta igen, det är ju inte sent än, för sent än, men... Var är alla? Ja, de hoppar ur. Han är uppe, eller? Jag fick inte ta honom. Kom igen, vi kan ta B nu. Nej. Då kommer han fram, det är klart han gör det. Nej, men jag tycker om den senaste mappacken. Det är faktiskt ganska bra, för runt typ podd. Inte riktigt min favorit. Kom igen, få den där. Yes. Välbehövligt. Okej, de leder med över 50 poäng, så det... Här kommer inte gå. Det kan bli svårt, men... Jag får göra mitt bästa, med tanke på att jag inte har teammates. 1-11, han hjälper laget där, som jag. Det är bra. Okej, kom igen nu, jävlar. Fan, jag kan inte sluta snacka då, jag är överhype. Överhype.
Ta den här, EMP'n och Orbitalen, Nobs. Kom igen, nu kan vi ta B, nu är det guldläge, bara mosa B. Så den här har vi. Ja. Lightna dem. Light them up. Läskigt spån han fick. Heat detection, maybe. Ja, det är nice. En till Orbital. Kom en triple cap, we need it. Enter an EMP, take that shit. Kom igen, team. Det är bra team. Triple cap, kom igen. C. Vi måste trippla, kom igen. Kan någon täcka B? Alltså, det... Ibland önskar man att de kunde höra den. Får defenda allting själv. Inte bra. Yes, nu har vi en Lodestar, så det är nice. Kom igen, triple cap! We need to triple cap it. Det kommer bli så jävla epic ändå om vi vinner här. Vi gick med hela 50 poäng innan den ronden börjar och så att... This is great. Bakom din teammate. EMP över dem igen. Ha. EMP for days. Oh yes. Let's rush them. Aha, försök att ta den nu. Oh yeah. Ja, jag fick tre, det är nice. Ja, vi vinner ju här ändå, så nu är de ju körda. Oh yeah. More EMPs. 10 captures, det här är fan heroic alltså. Fan vilket konstigt sight han har. Oh yeah. Let's lightning strike them. Det här är inte ens, det här ska man inte, alltså det här är verkligen rape. Relentless, det här kan ju fan bli nuclear kanske till och med. Is the knock? Nej, jag skulle inte tro det. Lite tid. But we will try. Fem till, vi kommer aldrig hinna det. Nej, det hinns inte. Det hinns inte. Let's call it in. Nej, det är ganska bra ändå. Jag fick fan
26 i killstreak tror jag, eller 25, något sånt där. 12 captures, 13 defense. Det är så här man kör domination. Måste få de där flagcapsen, det är väldigt viktigt.